And the walls kept already gave you the time and the place, so don't be shy. Come be the man I need. Something. Jag vill gå med i historien som världens bästa människa. Vill ha ären, vill ha glorien, får ångest vid som helvete. everyone should see you. Everyone should see you in the ocean. Baby, open up for me. Open. Keep it open. Como un Ivy, no responde pero en mil, även om jag sitter. Låt henne äta från mina vinster. Emil bara på hennes finger. Hon vet inte vad svara när det ringer. Och jag kallar henne katter. Vacker, hon är vacker. Och hon hämtar kasse efter kasse. 10 lax, bara på hennes klacker. Brukar säga